Det är inte första gången vattnet har frusit på Molkoms folkhögskola. Det handlar om pengar, säger Siri Nilsson och menar att skolan är väldigt gammal och egentligen är det stort behov av en upprustning för att klara av sån här kyla. Att enas om bara en dusch i en korridor där det bor 15 personer kan verka krävande. Vi ska höra vad Jimmy har att säga om den saken. Ja, det är ju lite väl många och ja, vi är väl en 14-15 stycken och delar på en dusch. Det blir väldigt många och speciellt eftersom många vill duscha kanske på morgnar och kvällar samma tider. Så ja, det blir lite för många människor. Ångrar din flytt från, jag hörde att du bodde i en gammal byggnad för. Ångrar din flytt? Just den här duschsituationen är väl det enda jag har att klaga på när det kommer till flytten. Har du stött på att det är köbildning i duschen? Ja, det har ju gått så att jag brukar oftast duscha uppe i idrottshallen istället. Bara för att jag orkar inte hålla på och vänta. Det blir för mycket för jobbigt. I fredags lades en arbetsorder om att åtgärda problemet. Siri Nilsson, som ansvarar för skolans fastigheter, hoppas att problemet åtgärdas så snabbt som möjligt.